Du måste äta, Isalena. Du ska växa. Du får inte gå och lägga dig kväll efter kväll utan mat. Du får väl ordentligt med mat i skolan. Det här är berättelsen om den vintern Isalena höll på att bli en isklump. Dumt nog var det året Isalena börjat skolan. Det var underligt. Isalena som alltid varit som ett litet ulligt moln som hoppat och virvlat och dansat en bit över marken. Vad ska man göra? Söka läkare, jag hinner ju inte. Du kan ju inte ligga här ensam heller. Va? Du brukar ju jämt följa med. Farbror kocken. Du älskar ju farbror kocken. Förr älskade hon att följa med. Men nu blir hon så trött i skolan nästa dag. Förresten påminner farbror kocken för mycket om pappa. Så därför stannar hon väldigt. Bakom väggen hörs det konstiga skrik. Är det grannarna som mördat något himla lik? Gatlyktan lyser in i mitt rum. Själv så är jag så dum. Ja. Jag blir tokig på dig om du inte äter. Vad är det med dig? Förbaskade unge! Oj! Hej då! Nu skramlar hon i... Håll på du gamla hiss. Håll på du gamla skrik-tv. För jag är ingen hjälp. Jag orkar ändå inte finnas. Och inte äta. Och inte växa heller. Och Isalena kände hur hon struntade i allting och det var rätt åt mamma och alla. Och när hon tänkte det var det som om det snördes ihop av gråt i henne. Men det kom ingen gråt. Och det var det värsta. För något var det som ville spränga sig ut. Men eftersom hon varken hade gråt eller ord eller ork var det som om en vit boll, en såpbubbla, lämnade henne tyst och stumt och flög ut i rummet. Kanske somnade hon. Vinden och slet i en gren där en fågel försökte hålla sig kvar. På fönstret. Jag orkar inte finnas, det är ingen idé. Ja, det var lika bra att det flaxade fåglar. Det kunde lika gärna komma varulvar och fladdermöss och allting, tyckte Isalena. Så fick hon vänja sig. Så kunde de ta henne med en gång. För hon var ju i alla fall som en isbit, Isalena. Och då var det som om det skakade på fönstret. Det ledde till i gardinen och... Hör du inte orkanen då?
orka växa. Inte orka växa. Jag ska ge dig en läxa. Ja! Under täcke. Jo, jag tackar. Jag tackar. Försvara sig mot mig som är så lite. Den väsande rösten hade sakta blivit mindre, kuttrande. Isalena vek tillbaka täcket. Där satt en liten fågel och burrade upp sig, huttrade och bligade lite på henne. Det satt en fågel här, hos henne, i hennes rum, i Rumtunabäcken, Gasolvägen 796B, Energiverksvändan i Electric City, Motorhead Town, före detta torvkärshästra utanför Knipplinge. Blev bara lite rädd. Lite rädd. Hade du? Jag var ensam hemma och så började blåsa så himla. Fattar du? Vill du komma till mig? Du kanske vill ha lite mat. Mamma ställde fram lite mat till mig. Fåglar måste väl jämt hålla på. Picka mask och flugor. En sån varm liten kropp du har. Varm? Det är klart man är varm när man ska flyga som en tosig tornado över land och vatten. Det är klart att man behöver mat typ kvarten. Om man ska orka hålla kroppen upp i luften. Försök själv. Men du flyger väl bara i såna där jetplan. Men då är det ingen mat. Då behövs det olja. Men vi har nu lite olja i kylskåpet. Bensin, sa jag. Nej, jag är inget flygplan. Fågel ser du väl. Här har man flugit som en orkan. Dag och natt över land och vatten för att komma till dig. Då fattar du väl att man behöver energi till försäljning. Bränsle, om jag säger så. För att orka. Ge mig lite mask. Annars tar jag av mig fågelmasken. Vadå mask? Är inte du en fågel? Vem är du? Jag föddes universums första sekund. Sen dess har jag inte fått en bland. Jag är universums motor och maskineri. Det går åt en och herrans massa energi. Jag håller planeterna i balans och far runt som en komet med svans och ser efter om det fattas ork någonstans. Jag flyger fortare i ljuset och kommer till dig i huset. Jag ser i varenda vintergata om någon ligger ensam och behöver prata. Jag kommer jag som en orkan, fortare än ett reaplan. Fischum, hopp! Vad vill du med den lilla kroppen? Jag vill ju inget. Orkar inte. Är det energin som strejkar? Energi? Vad är det? Det är det som skakar och skakar, bubblar och hoppar i alla kroppar. I atomernas knoppar och vulkanernas toppar. Som en skratt som en opp eller en tjongande propp. I de vulkaniska länderna måste alla känna till energin. För där kan plötsligt dörrar börja svänga. Och tallrikar och koppar börja hoppa. När jorden bävar och vulkanerna vill ut. Hej.
Och det här är ditt bränsle. Varsågod, stoppa i dig det. Orkar inte. Ja, men det här är ju idiotiskt. Det är klart att du måste ha bränsle om du ska med mig ut och flyga. Gaga. Jag vill inte ha någon mat. Jag orkar inte finnas. Ja, men det är ju fullkomligt idiotiskt. Stopp på vinnandet. Har du gått mot en vägg? Har din tid gått mot en vägg? Vill du gå baklänges i tiden? Vad knäpp, det kan man väl inte? Kan inte man? Titta. Tidens tåg. Om du inte vill gå framåt i tiden så får du gå bakåt. Nej, det går ju inte på riktigt. Jo, visst gör det. Ska vi slå vad? Minns du året innan du började skolan? Ja, hon mindes. När hon var 6 kunde hon allt. Hon kunde simma nästan lika bra som pappa. Bättre än mamma. Hon kunde handla i kiosken själv. Hon hade kunnat läsa i flera år redan. Hon visste allt och om planeterna. Och nu för tiden kunde man ta reda på allt med vetenskapen. Visste jag väl. Då hade hon tappat, en tand. Och så plötsligt på hösten. Mamma, jag kan inte borsta tänderna. Jag vill vara din bebis. Du ska hjälpa mig. Jag kan inte ta på mig pyjamasen till. Där ser du. Du gick bakåt i tiden. Och samlade energi för att ta ett jätteskutt framåt. För att bli stor och börja skolan. Kommer du ihåg när du gick där med din nya fina skolväska? Ja, det var jättekul. Fast hur kan du veta om tiden liksom? Jag är gammal som tiden, Isalena. Du pratar konstigt. Ät nu. Jaså, man ska mata dig som en 3-åring. Du vill ju bli liten. Men lägg in backväxten då till 3 år. Jag vill inte vara liten som någon dum 3-åring. Jag vill inte finnas. Men om du inte vill tala om vad det är för vägg du har gått emot. Om du inte vill backa. Då måste du gå igenom väggen och ut på andra sidan. Genom fönstret? Oh, nej. Kom ihåg, aldrig genom fönster. Barn får inte klättra i fönster. Men du. Ser du det där svarta hålet där uppe? Under taket. I tapeten. Ja. Om du klättrar igenom det där svarta hålet. Då kommer du ut på andra sidan. Tiden. Är det säkert? Men alla kommer att tro att du drömmer. För du ser så verklig ut här, där du ligger. Och det är bara du och jag som vet. Så, shh. Hur ska jag göra då? Som jag. Bli liten. Krymp. Slurp. Blås ut luften. Utan att Isalena begripet hur det gått till hade de flugit ut genom väggen på andra sidan tiden. Där utanför gnistrade stjärnhimlen och allt var sig likt, men ändå helt förändrat. För Isalena såg att det gick ljusa strimmor från husen, som svaga ljuskäglor som strävade upp mot himlen.
Energiskan berättade att det var tankegångar från barn i hela Sverige. Ja, hela världen som såg ut så. Hon sa att om man tittade närmare så såg man att det inte var ett sken utan ett bubblande av meddelanden. Precis som med tankebubblorna i serierna. Ja. Och i varje bubbla så finns det ett foto av det som barnet inte kunnat säga. Så därför så kallar jag det för fotoner helt enkelt. Nej, nu ljuger du väl. Mm. Som en borstbindare. Kom så spränger vi ljugvallen. Och så flög de. Upp genom himlarna, bort genom rymderna, allt längre och längre bortom tiden. Men du, kan du säga vart vi ska åka för någonstans? Ser du vad som skimrar och glittrar där borta? Ja. Det andra. Minnets värld. Det är dit vi ska. Vänd dig om får du se. Oj. Jorden. Nej, här bortom tiden kallas den materiella. Kan jag inte komma tillbaka mer? Visst. Om du hellre vill ligga hemma i sängen och stirra på tapeterna så... Ja, okej, vi vänder! Nej, jag vill. Då så. Okej, gör dig klar. Nu ska vi landa. På anda! Tryckluftsbromsa! Var är vi? I de ljusa tankegångarna. Vetenskapsmannen. Honom snubblar man alltid över. Han är portvakt här. Han tänker så det knakar. Hör. Jag bröt min tankegång. Jag som just... Vad bra, vad bra. Då kanske du kan förklara för det här lilla barnet var livet får sin energi från. Du som vet så mycket. Barn? Finns det barn här? Kära barn, energi. Men du har väl hört talas om fotonerna? Fotonerna. Solstrålarna. Solstrålar är inte bara strålar, förstår du. Solstrålarna är också små, titta här, energipaket som strömmar mot materiella på det här sättet. Det är vanvettigt intressant. Jag är så glad att du vill höra. Vi är inte så långrandiga för att vi ska hinna hem för det materiellas morgontid. Ja, då ska vi ta det på detta sätt. Växterna. Växterna, förstår du. Växterna. Solen. De sträcker sig mot solen och slickar i sig de fotoner som kommer där uppifrån. Jag kan visa det på annat sätt också. Snälla. Ja. Det här är växtriket alltså. Just precis. Men det här... Den här lilla flickan. Var ska hon få sin energi ifrån? Hon.
Kanske jag kan få... Flickan kan komma här så ska vi strax undersöka det också. Varsågod, sitt i stolen där. Det är ingen fara här. Vi kommer att klara det här. Kom jag nu. Ingenting där. Ska vi lyssna. Gudung, gudung. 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 Ja, men det är ju en levande varelse. Ja, men då äter hon ju de gröna växterna. Och det kommer ner i magen här på varelsen. Och där omvandlas det till de ett byggstenar som varelsen behöver för att växa. Två, det bränsle som varelsen behöver för att hennes motor ska kunna hålla igång. Det är så med musklerna, sa jag muskler. Ja, därför att de äter som bensin motorerna. Ja, men snälla rara. Hon är ingen motor, hon orkar inte hoppa och spralla, ser du. Orkar inte? Oj, oj, oj. Ja, så var det ju. Man glömde bort att man var hungrig och så. Blev man trött och orkes. Men sen fick man ju då lite mjölk och en macka. Så blev man ju genast vips upp och hoppas för alla igen. Det är ju så vanligt så upp med hakan, lilla gubben. Han har inte fattat ett dugg. Alltså, jag orkar inte äta. Nej, du ser. Det måste vara någonting mer. Du som vet allting med ord. Ja. Du säger att växterna behöver en slags foton för att orka... Kanske människorna också behöver en slags foton. Ja. Att, Nej. Det är ju ingen växt heller. Ljug inte ungen för. Men du vet ju ändå inte vad som fattas henne. Titta. Hon är ju vissen som en liten blomma. Blomma, ja. Kanske man skulle kunna... Någon slags medicin som skulle kunna få henne... Nej, Isalena, kom så går vi härifrån. Men vänta lite, inte den vägen. Stopp, inte över den vallen. Ingen vet vad som finns bakom vallen. Det man inte vet, det får man ljuga. Och nu spränger vi ljugvallen. Tankegången, ja, där var den, ja. Det var egendomligt. Rummet var ljudlöst och ändå tyckte Isalena att det var fyllt av all världens viskningar och rop. Ditt minne! Det ska finnas här någonstans. Se! Jag såg det här någonstans. Eller det! Titta här. Det här har du skickat till mig. Har jag? Och när Isalena stod där med bollen som liknade en glaskula i hennes händer kände hon sig så underlig. Du släppte den ifrån dig för att du inte vågade minnas. Oh, det var ju den där känslan hon haft när hon inte kunde gråta där hemma i sängen. Den vita bollen. Och när den kom hit upp till mig så förstod jag ju att jag måste ge mig iväg till dig. Rusa som en galen tornado över land och vatten. Öppna den nu. Det finns ett foto där inne. Ett minne. Öppna den. Nu vågar du väl. Titta vad glad du var när du gick med din skolväska. Och titta där, elaka ögon. Dumma. Visst, jag fattar ingenting. Det luktar apa. Det är klart att det luktar restaurang om. Men om man ligger och sover och väntar på sin mamma och
Alla röker och maten biter sig fast i jackan. Det är så korkade. Jag känner mig så het i ögonen. Då ska vi gå in i regnets rum. Det svalkar. Och energiskt han öppnade en port till den vackraste trädgård. Och där forsade det ner det ljuvligaste sommarregn. Och då kände Isalena att äntligen forsade det tårar över hennes ansikte. När regnet slutar kommer tårarna att trilla som pärlor i solen. Ta då på dig dem. Det kan behövas. Isalena vaknade av att hon grät. Hade hon drömt? Men när hon lyfte ansiktet ur händerna såg hon att hon höll i ett gnistrande pärlhalsband. Hoppa, hoppa, lilla hjärtat. God morgon, god morgon. Sov ett gott. Du glömde maten igår i alla fall. Alla hälsar till dig. Här på kocken fick jag dig en stor kyss mitt på munnen. Usch, ja. De är väl snälla mot dig i skolan. Annars så går jag dit och skäller ut dem allt vad tygen håller. Nej, gör inte det. Det är bra i skolan. Ja, jag måste gå och sova ett tag till. Kram och puss. Du vet att jag älskar dig, va? Min mamma jobbar på restaurang. Någon kan få följa med dit någon gång. Har hon sagt. Wow, vad häftigt. Sånt där ska jag få. Du, vi två kan vara idag. Maggan är så himla dum, va? Oh. Vad söt du var i det här. Du, sånt där ska jag få på lördag. Det är dyrt. Vet du vad jag har fått av Maggan? Vi kan gå och köpa godis. Ska vi göra det? Jag är sugen på godis här, spricker. Oj, jag med.